Fredrik Brorsson, några tankar efter matchen? Otroligt skönt att vinna med 2-0, framförallt så efter uppehållet och få en första vinst. Sen även att vinna i slutet är alltid skönare, såklart. Vad tycker du om din egen insats idag? Överlag är jag nöjd. Det viktigaste är att vinna och ta 3 poäng, men lite slarv i vissa situationer. Slå bort någon enkla bollar och tappa den i några onödiga situationer, men överlag är jag nöjd med insatsen. Segern satt långt inne idag. Vad var det Öster gjorde bra? Ja, det var framförallt väldigt varmt, så det var svårt att få upp intensiteten under längre perioder. Båda lagen blev lite så här passivt, både i anfallsspel och försvarsspel. Sen att vi får in Simon där, får in lite injektion i laget och i matchen och kan avgöra på det sättet. Du har nu fått starta 2 matcher i rad och blev dagens lirare. Hur känns det? Ja, det är skönt. Väldigt skönt att efter att inte ha spelat någonting i princip de första halvåret så har jag fått spela nu, så det är riktigt skönt. Sen vet jag inte om jag förtjänar matchens lirare idag, men det är klart det är kul också. Dagens vinst gör att ni reser i tabellen. Hur känns det att vara med i toppfighten? Hur ser det ut nu? Vi vann också väl? Så ja. Men vi ligger väl 3-4 eller något sånt. Det är klart vi siktar på att ligga där uppe och försöka ta en direktplats, men det tar ju match för taget. Det kan vi inte kolla på nu riktigt än. Tack så mycket för dig, Freddy. Tack.